riktig bollvinst. Får se vad Hammarby kan hitta på. Det kommer ett skott i alla fall. Och det är inte så pjåkigt heller. Lagkaptenen Jiloan Hamad. Bollvinst i ganska bra läge. Här är Padiba. Kommer till ett avslut också. Och inte så pjåkigt alls. Padiba. Krusnell fyller på. Assad istället. Vi letar efter ett eget skottläge. Och ja, vilken träff han får sen. En sån där skön liten bollträff där den wobblar till i luften lite grann. Och Kjellman. Kommer hörnan. Flängs vidare av en Frej spelare. Och så kommer ett avslut. Oj, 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 vad nära. Rebin Assad är det som drar till. Och och Iman Khalili får en ny möjlighet att lyfta in den här bollen. Lägger den bra till Assad som lyfter in en ganska fin boll. Nyström tar undan. Khalili. Khalili slänger sig och får ingen straffspark. Kristoffer Karlsson väl passerad där och såg att det där inte var någon riktig kontakt. Däremot så får Jeppe Andersen en frispark. Det skulle bli en målskillnadsaffär i slutändan. Här kommer Rebin Assad. Assad.
Assad kan avsluta kanske med vänster här. Söker läge men skickar bara till Ilan Ahmad som provar. Vaitsiak. Revin Assad. Assad tittar upp, skickar in bollen och ja, Ahmad är där. På att laget ska klättra och åtskilja snäpp i den där tabellen när vi summerar Allsvenskan 2018. Där kommer Assad. Bra passning in mot Assad som lyfter in den och det är farligt. Och Sander Svensson gör mål. Och trycker dit 1-0. Han får ett klartecken ut av Billborn att han ska kliva framåt bara, men det gör han inte. Han tittar ut mot Billborn, ville ha ett tecken om att han skulle kliva fram. Passningen går till ett skottläge och det är frispark i ett bra läge och gult kort kommer också här på nummer 12, Erik Westermark, och det här är Dusan Jajic. Gillan Ahmad ut med bollen mot Sandberg och Jajic har börjat bra tycker jag. Tillsammans också med Rebin Assad. Här kommer bollen ut för Tankovic. Sandberg kommer inte åt bollen. Tankovic! Och då är Vasalund där och försöker tunda bollen. Rebin Assad. Och så småningom Daniel Moshito för Vasalund. Som Junior lyfter fram bollen till Sander Svensson som håller i bollen och den går till Junior som skjuter rakt på täckande Adam Ben.
Vasalund ju inte haft någon riktigt het målchans. Han hade ju ett skott på mål, men det var ju inga större bekymmer för Benny Lekström. I Hammarby-målet. Amoa skickar undan målet. Kamara tappar bollen. Här kommer Junior upp till Rebin Asad. Rebin Asad. Hamad. Linus Malmborg. Boll för Simon Sandberg. Snett inåt bakåt.